Hi, hi, willkommen zu meinem YouTube-Kanal. Ja, dann hörte ich, skall jag ge ut video imorgon. Den kommer jag till att lägga ut idag då. Ja, men imorgon kommer jag till att jag har inte någon YouTube-video. Så vill jag snacka lite om YouTube-kanalen och sånt. Så kan jag kanske pröva laga en video där jag filmar Roblox. Kanske. Okay. Tack för ambulanter och check ut. Det är det. Ja, därför nu är Bamfor Games och jag husker ikke den siste, det var om Gabba Gaming. Ha det der, folkens. Ta gjerne opp, tommel opp. Ja, skriv i kommentarfeltet hva jeg kan gjøre, hva dere vil at jeg skal gjøre og sånt. Tommel opp. Ha det!